Att intervjua patienter eller brukare, det är ju ett bra sätt att ta reda på mer om hur det kan vara till exempel att leva med sin kroniska sjukdom. Man kan gå ganska mycket på djupet och få höra en massa exempel och berättelser runt hur det kan påverka livet. Vi använde ju det i vårt förra projekt Kroniskt engagerad. När vi sammanställde det så fick vi fram insikter ifrån det här som vi sen kunde jobba vidare med. Man kan få höra om både bra och dåliga saker förstås. Och det är därför man gör det, för att få veta vad man kan ha för behov i vardagen. Det är både lätt och svårt att intervjua, tycker jag. Det är svårt därför att man måste göra på ett lite annat sätt än vad man är van vid när man som vårdgivare intervjuar. För då är man ofta ganska målinriktad. Man vill ta reda på vissa symptom eller utesluta vissa saker, och så vill man ställa en diagnos och ta ett beslut utifrån det man får fram. Medan när man ska intervjua för att ta reda på behov, så ska man ju vara mycket öppnare och inte styra den man intervjuar. Låta patienten få prata fritt och inte ha frågor som man bara ska svara ja och nej på. Och så där. Det finns ju några tips hur man kan göra det så bra som möjligt. Och det första är att man förbereder de frågor som man ska använda. Genom att skriva ner dem förstås. Men sen också testa dem. Man kan fråga en kollega om, kan jag få prova de här frågorna på dig? Och vid det tillfället så kan man spela in intervjun. Och sen kan man lyssna på det. Och då kan man själv höra vad man har för problem. Till exempel avbryter den som pratar eller ställer konstiga frågor. Och man får också testa de här formuleringarna så de fungerar. Vi rekommenderar att man är två. Det kan vara en som har gjort det här förut eller inte. Och sen gärna någon ifrån den enheten som vill ta reda på behov hos patienten. För den här upplevelsen att få vara med när patienten berättar om sitt liv eller om de upplevelser de har, den är fantastisk att få vara med om. När man börjar intervjua så kan man gärna ställa en verb-upp-fråga så att man kommer börja prata lite fritt med varandra och inte tycker att det är så spänt kanske. Men sen att man lyssnar och väntar och inte avbryter eller börjar fråga någonting annat för fort, utan det är när man vågar vara tyst en stund som oftast det bästa kommer fram. Den som är intervjuare och ställer frågorna är bra om den bara kan lyssna och ta in det som patienten berättar om den patienten. Den andra kan anteckna vad som sägs. Det är viktigt att man berättar för den man intervjuar vad man ska använda materialet till. Man skulle kunna filma intervjun, absolut. Det kan man göra. Men då måste man ta hänsyn till den som man intervjuar och ha fått någon typ av godkännande av den personen. Ljud kan man också spela in, och det är oftast för sin egen skull, för att komma ihåg vad användaren, patienten, sa. Ett annat tips är ju att använda citat och försöka skriva ner citat så ofta som man bara kan, för att om man inte kan spela in men har citat, då är det ändå en styrka till berättelsen.